Där hörde vi alltså Folkhälsomyndigheten och regeringen som presenterade nya restriktioner som börjar gälla från imorgon den 8 december. Det presenterades även en åtgärdsplan i 3 steg som vi ska försöka att få ett helhetsgrepp om. Med mig i studion Anna Sjögren, Aftonbladets reporter. Vad sa de egentligen på den här presskonferensen? Ja, man inledde ju med att ministrarna underströk ju att vi har ett betydligt bättre läge än många andra länder i omvärlden just nu. Men smittspridningen ökar och även sjukdomsfallen. Och att man nu presenterar åtgärder för att minska risken för att vi ska få en mycket allvarligare situation. Mm. Och vi ska ju också ta och gå igenom vilka restriktioner det är som återinförs imorgon. Jag tror till och med att vi får en bild där på det. Kolla. Anna, vad säger du? Hemarbete i viss mån ska möjliggöras. Det här är alltså steg 1 i åtgärdsplanen av 3. Ja, och det här ska väl ses då som en signal till både arbetsgivare och privatpersoner och lärosäten och olika typer av företag att vi ska börja hålla lite koll igen på att inte samlas i för stora sammanhang och att man ska undvika trängsel och precis så som vi gjorde tidigare i pandemin. Mm. Och vaccinpass föreslås ju då att börja gälla på både gym och på restauranger. Hur tror du att svenska folket kommer att ta emot det? Det är väl som mycket med den här pandemin ganska delade åsikter om den här åtgärden. För personer som har valt att vaccinera sig så tas ju säkert det här beskedet emot med lite större glädje än personer som kanske inte har vaccinerat sig än. Och man kan ju tänka sig att personer som av olika medicinska skäl tvekar inför att ta vaccinsprutan och inte vet eller fått bekräftat att de har ett medicinskt undantag kan tycka att det här är jättetufft. Men jag tror att en del restaurangägare kan vara ganska glada över det här beskedet idag. Nu är det ju bara ett förslag hittills som man kommer att skicka ut på remiss. Men det känns väl som att man skulle kunna få igenom det här i och med att även då oppositionspartier har pratat om att vaccinpass vore en bra idé. Och det blir ju svårare att vara ovaccinerad. Vad är det som gäller för den som är ovaccinerad just nu eller från och med imorgon om vi säger så? Man kan säga att ovaccinerade redan sedan tidigare har skarpare råd om hur man bör bete sig nu. Man fick aldrig riktigt de lättade råden och restriktioner som vaccinerade fick. Man ska undvika trängsel och man underströk särskilt här nu idag att man ovaccinerade ska undvika äldre, undvika att träffa personer i riskgrupper. Och de fick ju även då av Karin Tegmark Wisell så sa man ju att vaccinerade kan ju fira jul ungefär som planerat, men outtalat då att ovaccinerade behöver tänka ett extra steg. Mm. Och statsministern Magdalena Andersson tryckte ju ganska hårt då på att om man är ovaccinerad så ska man då alltså ta en krampaus. Eller om man är vaccinerad så ska man inte kramas med ovaccinerade. Det är ju anmärkningsvärt. Ja, det var verkligen nytt och en lite annorlunda uppmaning från en statsminister att komma med ett sånt råd. Man kan ju tänka sig att det här, om nu folk följer det här, kan leda till socialt svåra situationer där man försöker ta reda på om en person är vaccinerad eller ovaccinerad och kanske kan skapa slitningar och konflikter om någon inte vill kramas medan den andra vill. Men sen får man väl säga att vi under den här pandemin också har vant oss vid att politiker och experter ger oss tips och råd om hur vi ska förhålla oss till andra människor, om vi ska kramas, pussas, hålla handen eller om vi ska ha one night stands eller andra typer av relationer. Mm. Så att, det var väl ett citatvänligt sätt att råda oss att hålla lite extra avstånd till ovaccinerade. Och, men vi har ju också fått då en 3-stegsplan framåt som regeringen då har presenterat om smittoläget förvärras. Och så har det ju verkligen inte varit tidigare att vi vet vad som väntas fram. Vilken signal sänder det ut? Ja, det är väl att Sverige
då får man väl säga tar ett lite steg mot att hantera pandemin som en del andra länder har gjort, där man har haft kanske presenterat planer. Man kanske också nu med en ny statsminister, Magdalena Andersson, och en ny generaldirektör har en liten nytt sätt att anta sig pandemin och visa att man nu kommer in tidigt med åtgärder och att man har en tydlig plan för hur man kommer att agera. Och det här tror jag väl att det är många som tycker känns bra, att man har förutsägbarhet och vet vad man kan vänta sig. Mm. Och det var ju inte bara råd och restriktioner som presenterades, det var ju också finansiella åtgärder. Finansministern Mikael Damberg presenterade, alltså som vi ser på bilden här, att ersättningar återinförs och förlängs och dessutom håller till den 31 mars. Bland annat så är det då den här slopade karensdagen som då kommer tillbaka. Vad tänker du om det? Det här är ju någonting som man sitter i våran coronalive-rapportering får väldigt många frågor om från läsare som undrar hur det blir med karensdagen. Det här är ju ett sätt för regeringen att då försöka uppmuntra folk så långt det går att verkligen hålla sig hemma när man har första lilla sjukdomssymptomet och inte gå till jobbet. Och om man då slopar karensdagen och ser till att folk får betalt från första sjukdagen, så kan det bidra stort till att minska risken för smitta på arbetsplatser till exempel. Mm. Och det här är ju då försiktighetsåtgärder, men Folkhälsomyndigheten sa ju att man bedömer att läget kommer att förvärras. Och vad kan vi hamna i för sorts scenario om det nu blir värre? Ja, som jag förstod det med det här då steg tre som är när vi har ett väldigt allvarligt smittläge och då fler inlagda i sjukvården. Det är väl lite av en återgång till det som vi såg tidigare i pandemin när det var som värst. Det är ju att man ska kunna begränsa antalet personer som kanske får vistas på en handelsplats utifrån hur stor handelsplatsen är. Det är också att man begränsar sällskap på restauranger till exempel. Men också det här som det här alkoholförbudet som infördes då, att restauranger inte får servera alkohol efter klockan. Ja, först hade vi då efter klockan 10, men sedan förra julen då så blev det att restauranger och krogar var tvungna att sluta servera redan klockan 8. Så att det är ju starka begränsningar i vårt sociala liv som vi kommer att se då. Mm. Samtidigt som vi vid den här tidpunkten förra året, den 16 november, kom ju de hårda restriktionerna. Och det var en väldigt allvarlig presskonferens när det presenterades. Men då var vi ju ett väldigt allvarligt smittoläge också. Mm. Varför får vi så hårda restriktioner nu trots att vi egentligen har klarat oss så bra? Du tänker på de här som presenterades nu idag. Mm. Det man säger är ju att man vidtar försiktighetsåtgärder och att även om alltså, vår situation just nu ser bra ut så ser man en oroande ökning och räknar också med att det kommer att fortsätta förvärras. Och då är väl det här ett sätt då att slå på bromsen, påminna folk också om att vi befinner oss i en pandemi. För egentligen nu så, det ser man ju själv om man rör sig i Stockholms kollektivtrafik, så är det ju rätt mycket trängsel och inte så många möjligheter att hålla avstånd till andra personer. Så att det är väl också en liten signal som vi ska ta med oss från den här pressträffen nu. Mm. Och lite snabbare, är det några nya restriktioner som vi har fått se nu som vi inte ens har haft tidigare? Det är inga införda restriktioner som vi inte har haft tidigare då. Men det är ju just det här förslaget om vaccinpass som föreslås gälla även för då gym och restauranger och andra typer av liknande verksamheter. Och det är ju någonting som vi inte har sett och vi har ju också varit ganska mycket senare jämfört med andra länder i Europa bland annat med att införa den här typen av krav. Så det är ju helt nytt för idag. Det man också kan säga som är lite nytt är ju att när vi tidigare har fått nya råd och restriktioner så har vi ju ofta fått dem med lite framförhållning. Nu är det ju så att vi från och med imorgon har nya råd och restriktioner och det är då till exempel för många som åker kollektivt så är det väl ett bra tips att gå ut och köpa munskydd redan ikväll eftersom att det då ska bäras i kollektivtrafiken från och med imorgon. Mm. Tack.
så mycket för det, Anna Sjögren, Aftonbladets reporter. Vi ska avsluta den här sändningen alldeles strax. Det vi har fått till oss är att från och med imorgon så återinförs vissa av restriktionerna. Bland annat är det munskydd som gäller i kollektivtrafiken. Arbetsgivare ska möjliggöra för hemarbete och vissa skolor och lärosäten ska ta olika smittskyddsåtgärder. Man uppmanas också till att undvika trängsel såklart. Mer om de nya restriktionerna och mer om coronapandemin hittar du såklart på vår sajt. Nu säger vi tack för den här sändningen.